Du, det är inte utan att jag börjar bli lite hungrig. Ja, det suger faktiskt i min mage också. Vad säger du om en ostsmörgås? Det låter härligt. Det var en intressant limpa. Ja, förstår du, den där har jag bakat själv. Den är bakad av råg och korn. Det låter ju som rena hälsobrödet. Ja, det är det också. Och du förstår, smörsmaken kommer verkligen till sin rätt på ett bröd som inte smakar sirap utan sed. Det blir förresten en väldigt fin förening mellan smör och bröd. Där. Och osten gör ju inte det hela sämre. Nej, det har du verkligen rätt i. Smörgås är alltid en bra praktisk massa, kurru. Men vad säger du i alla fall om en varmrätt? Jag har inte mig emot. Sjöluft och aptit hör ihop. Har du något föreslå? Ja, jag står och tänker på en omelett paysan. Jaha, och talar vi svenska så blir det förstås bondomelett. Ja, eller kanske till och med sjömansomelett i den här miljön. Men hör, det är inte svårt att göra på sjön här då? Nej, tvärtom. Det är hur rätt som helst. Och så är det gott. Ja, herr mästare, jag följer er med stor spänning. En bra klick smör. Två skivor magert sidfläsk strimlat. Två kokta potatisar i tärningar. En halv gul lök finhackad. Ja, här vispar du fyra ägg. Du har pepprat lite. Och så gjorde du något annat också. Jo, det stämmer det. Jag hade i ett par matskedar vatten. Och så har jag till hackad persilja. Och lite grann salt. Varför så lite salt då? Jo, därför att det är redan salt i fläsket. Och socker, det ska vi väl inte tala om? Nej, den här gången rörde sig ju faktiskt inte om pannkaka med sylt. Ja, det här blir inte en omelett med den gamla vanliga spolformen. Nej, när det gäller figuren så tror jag nog att den snarare påminner om en pannkaka. Med andra ord, en öppen omelett. Ja, och då återstår det bara att göra så här. Ja, du, gädda jag lära, men kunde du inte att rätta upp lite smakligare fisk? Ska jag fatta det så att du inte är road av gädda? Ja, jag tycker den verkar lite träig och sumpig och inte minst benig. Ja, men då ska du få den här tillagad på ett sätt som säkert ska behaga dig. Ska du lyckas övertyga mig en gång till? Ja, vi får väl se. Den här baddaren ska bli till en brasgädda åt min herre. Åh, jag tackar jag. Den verkar hög i skolan. Hör du, är det mycket komplicerat? Nej då. Men det viktigaste att ha näst gäddan, det är smöret. Det är ju det som ska bygga upp gäddans både smak och konsistens. För övrigt behöver du en knippa persilja, en purjolök, ett lagerblad, lite timjan, lite fänkål, peppar och salt. Och så gör vi så här, ser du. En snabb hackmanöver. Och så blandar vi med en ordentlig smörklick. Måste det vara just den här blandningen? Nej, det är inte alls. Jag tycker var och en ska göra sin egen komposition. Då skulle man rent av kunna tänka sig svamp. Det tycker jag är en väldigt bra idé, speciellt på hösten. Sen lägger jag gäddan på ett rikligt smörat papper. Som jag dessutom har bestrött med salt och peppar och lite fänkål. Och så rullar jag ihop det till ett ordentligt paket. Men det räcker inte. Inte det? Vad mer då? Jo, nu ska det bli ett riktigt stadigt paket här. Med ett par fuktiga tidningar. Någon speciell partifärg? Ja, huvudsaken är väl att det inte är för brännbart. Då har jag i alla fall fått ett riktigt, nästan hermetiskt paket av det här. Och då tycker jag att du ska maka undan bränderna lite grann. Jaha, du menar att jag ska ta bädda för gäddpaketet? Ja, det ska bli det. Ja, passar det här då? Det ser bra ut. Då tar vi och lägger in gäddan här. Här har vi. Ja, så ska vi väl kratta över lite också. Ska vi göra det? Har du brinner inte hela klabbet upp nu då? Nej, har du försökt elda upp en tidningsbunt någon så vet du hur svårt det är. Ja, det var ju pappret fuktigt också. Ja, det hjälper. Hur lång tid ska gäddan vara här inne? Vi får nog räkna med minst en halvtimme. Men då skulle vi inte ha något gott efter gäddan också, vad säger du om en dessert? Jo då, jag har faktiskt tänkt att bjuda dig på soufflé. Jag måste beundra ditt mod, men soufflé är väl ändå lite väl äventyrligt. Ja, hörru du, soufflé är faktiskt inte så farligt som det låter. Huvudsaken är att man är noggrann och att man har en bra ugn. Ja, in i köket upp. Sådär ja. Ja, du får jag då besvära om ingredienserna. Jo då.
Smör förstås, det är ju viktigt i sammanhanget. Och så mjöl, mjölk, ägg, riven ost och lite osttärningar, salt och cayennepeppar och majsenamjöl. Till en början med har jag kokat upp en rågad matsked mjöl med en dryg deciliter mjölk. Och nu vispar jag i 2 äggulor. Och en smörklick. Saltar och kryddar försiktigt med cayennepeppar. Och nu osten. Gärna vår fina svenska ost, bara den är stark i smaken. En kaffekopp riven och så lite skuren i tärningar. Det ger en så trevlig, trådig konsistens. Och så en smörklick igen. Här har jag vispat 4 äggvitor, får jag be om en liten recension. Ja, vi ska se om de är hårda nog. Ja, det är de. Det ser bra ut. Nu ska jag lära dig ett litet knep. En tesked majsenamjöl strör vi i äggvitorna. Majsena, vad är vitsen med det? Jo, det är för att inte sufflén ska falla ihop på vägen till bordet. Då blandar vi ihop det här. Men inte för noggrant. Gärna med trägaffel istället för visp. Ja, hur går det för dig? Jo, tack. Jag har smörat formen riket. Framgång. Och sen nu att det här är rätta sortens form med höga, raka kanter. Och den ska vi fylla nästan ända upp till kanten med den här smeten. Hördu, vi får ju faktiskt ett par äggulor över här. De kan vi väl ta och spara? Ja, det är klart. Det är klart, ja. Då så ska jag be att som omväxling få ta och lära dig en sak. Du menar aldrig det där att man ska hälla lite kallt vatten på äggulorna som man vill spara för att de inte ska skrumpna? Jo, visst. Kunde du det? Ja, nu är nästa adress ugnen. Och det ska vara en ganska varm ugn, det vill säga 200-250 grader. Förlåt att jag stör dig i dina ugnsbekymmer, men jag kommer tänka på gäddan. Vad ska vi äta till den? Oroa dig inte. Kan du tänka något trevligare än kokt färsk potatis? Mm, prima. Vad har du pepparrotorna? Den hade jag tänkt att vi skulle hoppa över. Men skirat smör ska vi ha. Och här duger bara smör eftersom det är den naturliga aromen vi eftersträvar. Jag börjar bli lite nyfiken på brasedan nu. Nu är den här gäddan kokt i ingenting annat än sin egen saft och smör. Så har du kokt? Du menar väl steg? Ja, tack vare paketet som den har varit innesluten i, så, som är nästan hermetiskt, så blir den ju kokt. Men om man inte har någon fin öppen spis eller inte ens en kakelugn, kan man laga gäddan då? Ja, det är klart att det går bra i en vanlig ugn. Men då tror jag att man måste ersätta en del av tidningspappret med aluminiumfolie. Hör du, om man nu inte är lycklig innehavare av en gädda, vad gör man då? Ja, då går det naturligtvis bra med alla liknande fiskar. Och magra fiskar är den här behandlingsmetoden särskilt bra för, tack vare smöret. Nå, känner du nu att det handlar om arom? Mm, vilken härlig doft. Hör du, får jag smaka på en bit? Men fisk ska du få. Ja, jag förstår att du har svårt att motstå. Tackar. Lugna dig nu, ska du få lite skirat smör också. Tackar. Nå, tvivlar du fortfarande? Nej, du, det gör jag inte. Jag får ge mig ännu en gång. Men nu undrar jag bara om det väntar en lika behaglig överraskning in i ugnen. Ja, det är du. Ingen kan hoppas på det mer än jag. Det här är stor kulinarisk dramatik. Du verkar lite ängslig. Ja, än så länge. Men inte nu längre. Nej, jag förstår det. Den ser ju verkligt prydlig ut. Och exakt 15 minuter har den varit inne i ugnen. Ja du, det har varit en härlig dag. Skönt väder, segling och så har du lagat god mat. Ja, det där med vackert väder, det var ju tur. Och god mat, det kan ju vem som helst laga, bara man har bra ingredienser. Och så smör förstås.